Oh, Jesus. Vänta, vad så himla mycket. Snart har vi en hel kapsla hit. Jag tänker... Oh. Nu är den ganska böjd. Jag vet inte, därför vi har skyddsglasarna. Jag tror att den här knäckas. Ja. Rakt igenom. Har ni något mer? Sätt er i den. Vi skulle kunna lägga på den här också. Det här är ganska solid. Okej. Okay. Hur då? Jag kan välja när du lägger på solid. Jag kan välja när du lägger på solid. Får ni in den? Ja, den är tung. Lägg den på höjden. Så. Nej, alltså. Så mycket. Och så kör vi igenom den här.